Vi börjar med avsparken på Råsundas riksbekanta parodi på gräsmatta. Svartklädda AIK har bara två allsvenska hemmasegrar att skryta med i år. Två uddamålsegrar mot Djurgården och IFK Göteborg. Men ikväll förefaller de fast föresatta att vinna på nytt. Rena expressfarten direkt från avspark. Se här bara. Thomas Lundmark tar sig fram. Och till ett inlägg. Bollen via Thomas Bergman tillbaka till Thomas Lundmark. Bakåt till Göran Göransson som lyfter in bollen i straffområdet och där hänger Thomas Johansson i luften som den värste stålmannen. Och vilken nick han får till. Thomas Johansson gör 1-0 till AIK efter bara 42 sekunder. AIK spelade rörligt och mycket inspirerat i inledningen. Och Thomas Johansson som nickade in ett mål också senast mot Norrköping var framåt värre i luftrummet. Här sätter han huvudet till på mål. Roger Svensson klarar, inte utan viss besvär. Elfsborg idag, ja, deras första chans kommer i den 12:e matchminuten. Frisparkspecialisten Stefan Larsson klipper till från långt håll. Bernt Ljung, välplacerad. Fram till 20:e minuten. AIK frispark nu, Thomas Bergman. Dala Dahlqvist har flyttat upp från försvaret och hjälper till här. Mats Rodin och Jari Ninimäki in i straffområdet. Men AIK-arna lyckas inte få in bollen en gång till. 1-0 står sig. Frispark igen. Efter knappt en halvtimme spel. Göran Göransson. Sven Dala Dahlqvist. Och Lars Zetterlund är det som nickar till den här gången. Roger Svensson nickar inte till utan räddar elegant. Ja, Elfsborg hängde inte riktigt med i spel och tempo. Bara kvicke Lennart Nilsson glimtade till emellanåt anfallsmässigt. Här tar han varan på en djupledsboll. Tar sig fram och krutar på. Bernt Ljung dirigerar bollen till hörna. 1-0 till AIK efter den första halvleken. Klart sämre spel i den andra. Men AIK styr och ställer på Råsundas ryamatta. Också de sista 45 minuterna. Elfsborg tillåts helt enkelt inte att sticka upp. Hörna här i den 18:e minuten av den andra halvleken. Thomas Bergman, hörnspecialist, slår hörnorna både från höger och vänsterkanten. Och det finns många som kan nicka bra i AIK den här kvällen. Nu är det den andra innerbacken, Mats Olausson, som tagit sig fram. Och nickar inte tillräckligt bra. Jari Ninimäki längst fram slet på svårfångade långbollar i AIK-anfallet. Ny hörna här. Och lite kalabalik. Och Ninimäkis ersättare den sista kvarten, Kim Bergstrand, slår in 2-0. Hemmaseger nummer 3, den första sedan mitten av juni. Nu har AIK alltså med all sannolikhet säkrat en plats i SM-slutspelet. SM-guld börjar de knappt 3000 på läktarplats att yla om. Och jag säger inte att det blir så. Men trots att AIK är 10 poäng efter Malmö FF i tabellen så kan de ju bli mästare. Så fiffigt eller så underligt är det i den svenska fotbollen.